välkomna till episod 2 av mitt career mode on this channel on FIFA 10. Och vi tänkte gå till övergångar och köpa en central defensiv mittfältare så vi inte behöver ha en Marcelo där. Övergångsmarknaden. Så en CDM alltså. Kan man söka på bästa CDM så här? Snälla säg att inte så här som FIFA 14. Men man kan ploppa upp massa random CDM. Sök. Jag vet. Oj. Avbryt. Kanske finns någon här som man vill ha. Lennart. Ja. Detaljer. Övergångsstatus. Alla. Roll. Central defensiv mittfältare. Position. Men vad fan. Mittfältare. CDM. Ålder. Ja, okej. 20-23 kanske. Jag kommer inte köra så länge bara. Nej, alla åldrar. Lol. Maxkostnad. Nej. Nej! Vad gjorde jag nu? Alla åldrar. CDM. Jag vet inte vad man gör så. Så, starta sökningen. Så. Så fattar ni. Vad betyder det? Ta bort på trekant eller? Herregud. Skit. Ladda. Båten laddar rätt bra. Alltså att vi har 2,5 miljarder, det låter inte så jävla. Jag vet inte hur rika de var på den tiden i all. Jag vet inte hur rika de är nu också, men jag tror inte de är så rika. Jag åker inte på FIFA detta året. Stannar mitt PC nu? Nej. Typ. Inte listad. Inte. Cambiasso. 85 overall De Rossi. Och Cherano i Liverpool. Han var ju 35 år. Han var ju 30. Men Yaya Touré. Nu skäller min hund. Det var ju bra. Tolalan. City of Barry. Diarra. Ska se om det finns något svensk också sen. Motta. Alltså gud vad förkyld jag är. Gud. Hör ni så? Oh. Ta bort det här. Du. Vänta, 2010. Du gjorde 2009, eller hur? Tänker ni samma sak som mig? Jag gillar inte Higuain. Vänta, jag gillar inte Higuain. Som man skulle ta och göra så här. Bara ett test. Sen ska vi se om vi kan köpa bara kalla licens i processen om man ens finns. Henke Larsson i Helsingborg. Fan att han skulle vara Sebastian Larsson Birmingham. Han ser fett potentiell ut. Men Henke Larsson, alltså 37 år. Ja. Synd. Det skulle vara. Jag visste att han var gammal, men inte så gammal. Ljungberg då. Freddy Ljungberg. Hoppas man sa det då så. Ljungberg. Så. Freddy Ljungberg. 32, 76 av Sounders. Ska jag betala och låna honom? Övergångskostnad. Spelarlön. Han får 10. Tusen. Kan inte få bestämma själv. Bonus på mål. 5. Jaha, intresse för i klubb. Okej, vänta. Så jag försöker göra så jag får mer intresse för klubben. Så jag försöker scrolla här. Så kan jag få typ 20 000 i alla fall. Kom igen, intresse, mer intresse, kom igen, mer intresse, kom igen nu, jag har mycket pengar som helst, det går bra. Mer intresse.
Alltså det tar ju aldrig slut där, fort. Kom igen, mer intresse, mer intresse. Mer intresse. Mer intresse, kom igen. Kom igen, mer intresse, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Det borde räcka, det borde räcka. Det är lugnt. Det borde räcka och så gör så. Så jag får mer, lika mycket intresse som jag har noll här. Det är bra. Ja, då tycker vi så. Skicka förslag till Fredrik Ljungberg. Bara låna honom en säsong. Det skulle vara coolt. Skulle det inte vara coolt alltså. Och sen så, ja. Vi kan fortsätta nu, vi kan fortsätta nu. För tiden går så sjukt fort när man har roligt. Åh gud. Nu vill jag ju. Jag har inte pratat så här mycket på åratal. Nästa match, vänskap mot Atletico. Men den, min första riktiga match är ju ligan mot Barcelona. Den kör vi då. Så vi simulerar det här. Vad fan, får man inte se matchen? Slutför övergångar. Vadå? Jag skulle simulera matchen, inte övergångar. Fan, tyckte jag fel nu. Så jävla cyklingtävling utav mig. Olympiakos, Porto, Panathinaikos. Vad är det här för värvningar? Krasso. Men vi bryr oss inte. Så, typ X. Vad blev det i matchen? Jag vet vad det blev i matchen. 2-0 till mig. Här till Göteborg, det är så jävla dåligt. Va? Vänta. För mer detaljer. Förhandshistorik. Är han dum eller? Vet ni hur mycket jag erbjuder han? Så. Han borde vara en bra nöjd nu alltså. Jag ska ha Ljungberg. Ja, den är ju tecknad över bilden. Det var ju bra arbete av dem. Så, tryck på fortsätt nu. Så jag är grym på det här alltså. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Fortsätt nu. Så, nästa match. Simulera. Simulerar. Fortare då, skitgrej. Så det är bara transferna komma också. Så ska det alltid lagga. Jag tror det är att internet när ni kollar på den här videon. Snabbare. Ska jag hämta lite kaffe medans. La la la. Du, jag kunde köpt alla de här spelarna sen bara snabbsålt dem. Om det gick. Trypa X nu. Det är 800, jag har inte hunnit göra någonting den här episoden. Det kommer vara skitroligt att kolla på. Men det kommer komma daily upload med såna här, hoppas jag. Nu skiter jag i dig, din jävla skitidiot. Det kommer komma daily upload i this avsnitt. Eller jag har rätt, hoppas jag. Daily upload i typ 3 dagar. Nej. Lite mer. För jag kommer inte spela in hos mamma. Så mycket kommer jag inte spela in hos mamma. Simulera match. Snart ska vi köra mot Barcelona. Barcelona. Simulera. Vad blir det den matchen? Vad gjorde jag där? Det blev en näsa. En nysa. Åh, gud. Ja. Alltså jag ska inte spela in nu fan. Gud vad äcklig jag är. Kolla, det står så här. Dribbla fritt i 360 grader. Skapar inga inövare fasta situationer. Nu vann jag 4-2. Virtual Pro, skapar dig själv i spelet. Nytt managerläge. Är det här då? Fanns inte det på FIFA 9? Jo, det fanns det. Jag spelade ju det förra gången. Eller det var FIFA 8, va? Vadå? Okej. Ögonsfönstret öppet i en vecka. Simulera match mot Sunderland. Kom igen. Kommer inga riktiga värvningar eller?
gud vad de ska vara jobbiga som inte värvar på riktigt här. Men kan de skynda sig eller? Jag vill inte se på de här skitgrejerna. Besiktigas Porto. Kan jag trycka på tryckan för att skippa? Nej, det kunde jag inte. Tack och lov. Jag tror inte kunde ju. Det största värvningen denna dagen. Vad fan är 3,3 miljoner? Nej. Kan de inte värva någon? Alltså, gud vad jag är bra. Ögonsfönstret har stängt. Nej! Jag skulle köpa Ronaldo. Jag vet inte, jag har Ronaldo. Okej, ska vi se nu. Fortsätt. I nästa episod ska vi spela match. Så, hejdå! Gud, ska man stänga av här? Det var bra det.